Nu ska samarbetet med polisen och tullen utvecklas och kustbevakningen ska i framtiden även ägna sig åt att bekämpa organiserad brottslighet och terrorism. Det har funnits ett visst mått av misstro bland båtfolk och skärgårdsbor som tycker att kustbevakningen i alldeles för hög grad ägnat sig åt att jaga fortkörare och båtförare som tagit sig en pilsner på sjön. Så ni har gått ifrån att patrullera och bevaka till att arbeta med brott? Ja, så kan man nog säga. När nu kustbevakningen själva kommer att få leda förundersökningar är förhoppningen att de ska prioritera allvarligare och mer svårutredda brott. Ja, så kan man nog säga. Alltså det är inte så att det alltid är positivt att vi ligger så i hamnar och sådär.